så lär jag vad knepet och här ska jag göra en kort beskrivning fast utan risk. För fisken är det ej som ni ska höra. En abborret, ett levande knappnålsbrev, låg tätt in i ytan och slöa och dröna. Jag strax tog chansen så framme rev och sänkte flötet till båda spöna. Jag agnade krokar och kastade ut, jag formade limprönen runt i din kula. Och abborn gjorde på kulan slut, jag mumlade eder så långa och fula. Den stackars firren och dubbalt mitt bröd, så småningom kom den allt närmare stranden. Det bröd som skulle bli firrens död, det åt han slutligen direkt ur handen. Då slog det mig plötsligt, var kom det ifrån? Man får ju som infall och dem ska man främja. Tänk om jag kunde få den uron och lyckas med att abborren tämja. Den blev så tam att den åt ur min hand, det dröjde länge och sen tar mig katten. Var gång jag kom hoppade den i land och struntade blankt i sitt våta vatten. Den följde efter mig vatten jag gick, hos bagaren växte min bagare räkning. Och grannens katt fick en lysten blick och värdet gnällde och hotade med vräkning. En eftermiddag vid kvastklockan två, jag gick en stadsyrtur och just då det hände. Vi skulle över en liten nå, där spången var allt för smal som den ände. Jag själv kom över till strandkanten sten, jag gick ju så stadigt, jag hade ju bena. En fisks förmåga att gå i klen, så stackars abborren slant med en fena. Föll rakt i plurren med skätten han slog, så hjälplös ett slag för den glömt bort att simma. Och därmed slog så hans sista timma, han fick en kallsut, storna och dog.